Jag måste få säga en sak till dig. Ja. Ja, det är seriöst, jag menar det. Ja, vad då är det? Ja, det är så här att jag aldrig har varit tillsammans med någon tjej. Ja, det har aldrig blivit av någon konstig anledning. Och vad kan jag göra till?